Ja, alltså, det var ju väldigt stressigt och... Mitt knä som jag opererat här ganska nyligen, det orkade helt enkelt inte med längre. Alltså, det gjorde alldeles för ont. Jag kunde inte röra mig fort nog och... Smärtan gjorde att hjärnan funkar inte helt enkelt, så att det var... Vår liv. Ja, sådär alltså. Då blir det nog ingen minst kan jag säga. Mycket prylar på din bänk i alla fall. Du har, ja. du har mycket på gång. Liv var lite tungt. Hon halkar efter och hinner väl inte med att göra alla sina grejer, vilket är jättetråkigt. Ja, Jimmy.